Är du trött? Ja, i fötterna. Ja. Krampar ju under fötterna, tack. Ja, det blir så. Mm. Det är för att det är tung snö, va? Mm. Ja. Vad tycker du annars om Österrike då? Nej. Inte så imponerad? Jo. Ja, du är det. Du, är lite nyfiken, den här mikrofonen ni har där. Ja. Ja, hur funkar den? Man måste sätta prata igång micken. Okej. Okay. Inte blir micken snocknaj, men då snocknaj, men då igen, men då får man prata på den pipar. Ja. Hur funkar mikrofonen då? Alltså, eller hur snackar ni? Vad är det ni säger till varandra? Huller och bullar. Vi snackar om allting. Mest är det kanske lite skidåkning. Ja. Sofia ser lite dåligt, så det kan vara bra att få lite hjälp ibland. Ja. Du snackar om allt möjligt, eller hur? Vad snackade ni om senaste gången nu när ni åkte ner? Ingen ordning. Att det var varmt, tror jag. Jag älskar filmad. Jag gillar att åka slalom. Jag älskar er allihopa. Han och han och hon och han och hon och han. Allihopa. Varför är de så härliga då? Jag tycker att de är så snygga.